Arne däremot pekar ut en helt annan person. Du nämner 4 och sen säger vi 5. Är det någon av dem som är säkrare än den andra? Ja, 5. Han tycker ligner och det såg jag med en gång. Ja. Erik Hansson. Det är nummer 5 du fastnar för. Ja. Ja, du behöver inte sitta ner. Nej. Under det andra förhöret anser inte längre Anita Schröder att Theo är kunden i butiken. Däremot, säger hon, kan han ha funnits med på de bilder som framkallades. Bilder som inga, förutom makarnas Schröder, har sett. Chefsåklagare Anders Helins bevis inför en kommande rättegång är allt annat än övertygande. Om bevisläget är detsamma den 11 som det är idag, då är väl den troliga utgången att jag kommer att återkalla mitt häktningsyrkande. Och han försätts på fri fot. Men den lilla flickans berättelse, räcker inte det då? Jag kan väl säga att den har räckt hittills för att grunda häktningsbeslutet. Den berättelsen plus lite andra saker. Men den räcker definitivt inte för att åtala dem, enligt min bedömning. Den 7 december hålls ett tredje förhör med makarnas Schröder. Nu ska man försöka identifiera Johan. Men även nu har Anita Schröder svårigheter med att bestämma sig. Först fastnar hon för nummer 9, men efter en lång tvekan nämner hon nummer 5, Johan. Nummer 9 skulle jag... Nummer 5. Nummer 5? Mm. Och nu visar polisen ett helt annat intresse än när hon pekade ut nummer 9. Kan du utveckla det lite innan, tror du? Detaljer eller? Ja, leendet. Håret. Tunnhårig. Johan förefaller besvärad över situationen och ler ett generat leende. Jag är läkare från patologen. Det här är hemligt och får inte komma ut. Den här som lämnade in rullarna, sa du? Mm. Du sa det, va? Att det var han som lämnade in. Ja, han på Göre säger att han är lik honom. Mm. Den typen av ansiktsform alltså. I det första förhöret pekade Anita Schröder ut Theo som kund i butiken. Men nu pekar hon istället ut Johan som kund. Och efter ytterligare en del funderande har Anita Schröders tidigare osäkerhet förvandlats till fast övertygelse. Det är liksom det ansiktet som jag har, ska jag säga, väntat på. Som du har väntat på? Ja. Jag känner igen henne. Mm. Ja, det är obehagligt att sitta och säga. Du förstår att det kanske är så obehagligt. Men okej, det är ju en kvinna som är död, va? Mm. Maken Arne tvekar mellan nummer 9 och nummer 5. Sen bestämmer han sig för nummer 5, Johan. Jag har hållit på 5 sist och han hade samma drag som den här. Den förra konfrontationen. Jag måste se att det är... Jag har fel. Men nummer 5 i den förra konfrontationen, den med Theo, är ju en helt annan person än Johan. Ändå reagerar ingen, varken poliserna eller Johans försvarsadvokat Bengt H. Nilsson. Ändå betraktas makarna Schröders utpekanden som ett genombrott, trots alla oklarheter. Det här är ju första gången som Johan och Theo kopplas ihop med bilder som sägs föreställa en styckad kvinnokropp. Det berättade Klara. Och det måste man lita på idag. Därför att hon har berättat om fotografering. Och det kan vi styrka idag, Johan. Förstår inte du vilken situation du sitter i idag? Förstår inte du, Johan, att ditt envisa nekande, det gäller inte längre? Jag har lika fullt ingenting att säga i den saken. 2 dagar senare konfronteras Johan och Theo med varandra för första gången i ett förhör. Enligt de båda är det första gången de träffas sedan 1982. Ja, Theo. Du har gjort gällande att Johan måste ha varit närvarande vid styckningen. Och till och med hävdat till oss förhörsledare att vi måste ställa honom mot väggen och pressa honom.
Ska jag dra den slutsatsen att du inte betraktar Johan så som varande helt normal? Jag skulle vilja ställa en fråga till honom om jag får göra det. Men frågan är att jag tycker du att den slutsatsen som jag drar är helt konfabulerad och gripen i luften. Galen. När jag spekulerar i de tankebanorna att det här flickebarnet har blivit vittne till just den här speciella styckningen. Eftersom det är din egen lilla dotter. Tycker du då att det är orimligt av mig att tänka i de tankebanorna att du så att säga måste vara indragen i den här historien som sådan? Och veta betydligt mycket mer än vad som framkommit. Ska jag svara på det? Ja, det tycker jag är en bra fråga. Det du har sagt, det förutsätter ju att man sätter en tilltro till de uppgifter min dotter påstås ha lämnat. Det är allt jag säger. Under tiden i häktet har polisen berättat för Theo att Johans dotter har bevittnat styckmordet på Da Costa. Och för Theo blir det här en chans. Om Johan erkänner att det är han som mördat och styckat Da Costa går ju Theo fri. För då driver det till sin spets så tycker jag väl ändå att om det är på det sättet att jag skulle vara skyldig till den här groteska styckningen så ser jag ingen anledning till varför du skulle neka till att jag inte har gjort det. Jag tycker att du borde säga det i så fall. Men jag vet ju inte om det är du som har gjort det eller jag känner inte till. Jag vet ju ingenting om det överhuvudtaget. Efter att ha läst utredningen. Detta är mig fullkomligt obekant. Efter att ha läst utredningen som psykologen på Sankt Göran har gjort så är det som ligger närmast till hand så riktar misstankarna mot dig. Ja, självklart. Det är ju därför jag är här. Ja, jag har inte förstått riktigt exakt vad det är som du anklagar för. Nej, inte jag heller uppriktigt talat. Jag ber dig, Johan, om en sak. Och det vill jag att du svarar ärligt på. Det är följande. Att är det på det sättet att du ska ha varit närvarande vid den här styckningen och att den andra personen är jag som då åsyftas när det gäller Klaras berättelse, då ber jag dig faktiskt erkänna det. Men det är inte så. Så det är inte på det sättet att jag ska ha varit närvarande? Jag känner inte till det. Jag har ingen aning. Ja, nu vet jag inte om jag har något mer att säga. Jag tycker det finns starka skäl för ett åtal. Men jag ska väl inte neka till att jag innerst inne är lite tveksam om den här gången räcker för en fällande dom. Men vågar väcka åtal utan att tro på fällande dom? Jag tycker det är motiverat med ett åtal, ja. Jag tycker det är riktigt att domstolen ska få bedöma det här. Men varför tvivlar du på fällande dom? Ja, det är svårt att förklara. Någonstans in i ryggmärgen så har man väl nästan alltid den där lilla tveksamheten när inte de misstänkta vill erkänna brottet. Åklagaren säger själv att han tänker väcka åtal men han tvivlar på att det räcker till fällande dom. Vad säger du? Säger åklagaren det? Ja. Jag har inga kommentarer till det. Då ska man inte väcka åtal om man inte räknar med att man kan övertyga domstolen om att det är riktigt det man påstår. I åtalet förlägger åklagaren Anders Helin morddagen till pingstaftonen den 9 juni 1984. Det är då som de båda läkarna enligt åklagaren ska ha mördat och styckat Da Costa på rättsläkarstationen i Solna. Om någon hade sett Katrin Da Costa den 10 så hade du inte suttit här idag, Johan. Och när rättegången börjar är det den 9 juni 1984 som gäller som morddag. Här kommer huvudrollsinnehavarna i århundradets kanske mest märkliga och skakande kriminalfall i Sverige. En mordåtalad 38-årig läkare och en likaledes mordåtalad 4 år yngre officer. Backa bak! Men efter några dagar upptäcks ett vittnesmål som de nya utredarna missat. Det är en man som uppger att han såg den styckmördade kvinnan i livet på pingstdagens morgon 1984.